Athens. The train goes to the groups of residents and also we have a bar where you can buy some nice souvenirs of Wales or Dolphins in the air. If you're the first to see Wales or Dolphins, also the first to name the bar, then we will have a copy of the finger to finger. One month later, fahren wir zum Felsen von Residentes und Finger. Sehr wichtig ist, stellen Sie bitte nicht auf Stühle oder Banke, wenn Sie eine Flasche sind. Und wir wünschen Ihnen ein sehr schönes Auswand. Mesdames et Messieurs, hier über das Wall Demonstration, an heute gut an der Reitjacke. Following us now, aren't they? Links on the right, heel dichtbij, zeer nabij, rechts, tout près du côté droit. Also in de weer, met de fina van onthintere zijde rechts. Plus de dolfin, de van eer alweer uit. Au fond des falaises, à gauche, le port du Portimo est devant la 23 km Thank you.
Esther en partant vidèrent au premier pas. Ja, då befinner vi oss alltså i Nazca-bukten. Nazca som också är en by som ligger på ungefär 600 meter höjd här uppe i bergen. Man kan gå en promenad nerifrån byn ner till stranden här. Det tar ungefär 3 timmar, men man då seglar att ta sig i och ur vattnet med. När vi väl befinner er i vattnet så får vi be er att ni håller nära båtens högra sida. Simma inte mer än 20 meter därifrån här. Sedan så har vi tre fiskfarmar här på höger sida som har odlat rabarber. In front of the left entrance of a little below inside the mountains, there are 5,800 meter horizontal trees for Point Man Reef Master. Grote dunne delfinen, die bekende vibes. Zo dat is grote onderscheid die delfinen zien bij de vinevallen. We hebben een spitsige kop en ook een spitsige jossen. En deze delfinen zijn die grootste, draagt ongeveer 3 meter. En mesdames en messieurs, voor de media, ik zal naar les baleines pilotes, ensemble avec les grands dauphins, les fameux flippers. Ce sont les dauphins qui... Det är ganska lätt att se skillnad mellan valar och delfiner när man har dem bägge två så här i vattnet. Man kan se på valarna att deras huvud är mycket större. Alleen pilot a vu quand un lessie met limite et un point de 3 000 pilotes. Descendre jusqu'à une colonie entre 20 et 30 marins, la même atteint les 60 ans et les mâles les 40 ans. Här i handen. Och det där, när vi inte får kvar, när vi inte får kvar, när vi inte får kvar, när vi inte får kvar.